Love Smoothies föddes ur passionen att göra goda fruktdrinkar. Grundaren Richard Canterbury startade med färska frukter och bär i en egen juicebar redan år 2004. Sedan dess har ett helt nytt koncept tagit form med över 100 olika smakkombinationer av frysta frukter och bär. Vi har valt 12 utav de smakkombinationerna att tillsammans med er lansera på den nordiska marknaden. Genom att blanda påsens innehåll med äppelmust så får vi en fantastiskt god fruktdrink som kan avnjutas var som helst och när som helst. Vi är mycket glada att ni vill vara med i Love Taste Nordic och vi önskar er varmt välkomna till teamet. Sortimentet av smoothies består av cirka 100 noga utvalda recept som är komponerade och testade under drygt 6 år i England. Vi har valt ut 12 stycken av dessa som nu erbjuds på den nordiska marknaden. Alla drinkar består endast av frukt och grönsaker, inga tillsatser och allt är naturligt gott och nyttigt. Det unika i konceptet består i enkelheten, den stora variationen av smaker och den garanterade marginal som erhålls genom att inget svinn uppstår vid hanteringen av råvaror. Love Smoothies står väl för nytt, fräscht och enkelt. Jag kan få den på beställning, det tar väl kort tid, 30 sekunder. Så vet jag att jag inte får en smoothie som har stått där kanske 24 timmar som är helt tom på näringsämnen. Och det tycker jag är väldigt viktigt. Första gången jag provade Hulken var ganska fantastisk. Jag trodde inte jag skulle kunna dricka en grön smoothie, men den smakar riktigt bra. Plus att det är kanon. Man får i sig allting, alla vitaminer och sånt där. Så den var en överraskning måste jag säga. Ja, The Hulk är alltså en av de 12 drinkar där 2 av dem har en bas med grönsaker och en med müsli. Banan, jordgubbar, mango och ananas är frukter som återkommer i många av recepten. Hallon, blåbär, broccoli, passionsfrukt, spenat och många fler vitaminrika bär och grönsaker används också som råvaror i Love Smoothies recept. Allt innehåll är noga dokumenterat och alla näringsämnen finns specificerade i vår innehållsförteckning som med fördel placeras nära produktionsplatsen. Alla smoothies blandas med äppelmust från Kivik Musteri. Vi har med omsorg sökt en leverantör av äppelmust av högsta kvalitet. Valet föll för Kivik Musteri, ett familjeföretag som nu drivs i 4:e generationen och med svenska äpplen från området runt Österlen i södra Sverige. Überboosta din smoothie. En 100% naturlig shot som ger dig extra energi och ditt immunförsvar en extra kick. Det finns 6 olika varianter. En skopa Überboost läggs i blenden innan mixning. Jobba aktivt genom att alltid ställa frågan om kunden vill Überboosta sin smoothie, då det finns en möjlighet att erhålla extra marginalkronor på varje såld drink. Det unika med vårt frappe-koncept är att vi har isbitar i vaniljblandningen som underlättar din produktion och du kan servera en iskall frappedrink på många nya platser. Sortimentet består av 4 olika varianter. Choklad, kaffe, jordgubb och noisette. Fanny kommer nu visa Vitamix Blender, The Quiet One. Vitamix är en exklusiv leverantör till Love Taste Nordic. Kåpan minskar ljudet väsentligt, vilket ni kommer uppskatta mycket, både för er själva, men framförallt för era gäster. Den är mycket enkel att ta av och på. Till varje blender ingår 3 stycken kannor som rymmer 1,4 liter. Innan mixning så öppnas kåpan och kannan monteras då fast med handtaget vänt snett åt sidan. Stäng kåpan och tryck på program 1-5 beroende på antal portioner som ska mixas. Kannan innehåller ett gummilock som är enkelt att montera. På gummilocket sitter en propp som är viktig att den sätts fast i låst läge innan mixning startar. För att ta bort proppen vrids den till vänster eller höger och dras sedan uppåt. Vid uppstart så är det viktigt att förbereda försäljningsplatsen så att det skapas bra förutsättningar för ett väl fungerande produktionsflöde. Samla allt på ett och samma ställe och ni slipper leta efter de olika produkterna. Direkt när ni erhåller frysboxen, se till att den kopplas till ström. Därefter är det dags att fylla upp och skapa en riktigt trevlig och säljande avdelning.
Fruktpåsarna enligt bifogat planogram och äppelmusten ska in i kylen. Muggar, sugrör och lock ges en egen plats och viktiga sekunder kommer att sparas när tempot ökar. Koppla in bländen och placera kannorna på en plats som är nära produktionen. Ställ Überboost väl synligt så att gästerna ser den samt att den är nära produktionen. Avslutningsvis, och det allra viktigaste, se till att skylta väl så att dina gäster på ett enkelt och tydligt sätt får information om utbud och priser. Placera återförsäljarpärmen och innehållsförteckningen smart. Nu är det dags för produktion. Ta fram utvald fruktpåse från frysen. Ta fram Kivik äppelmust från kylen och häll upp 200 ml i kannan. Det är tydligt markerat på ena sidan. Använd alltid sax eller speciell påsöppnare för att öppna påsen. Använd aldrig dina händer för öppning, vilket ger ett felaktigt intryck. För att komma ihåg vilken smak som mixas så spara gärna påsen in till den blender som körs. Under mixning så kommer oftast gästen stå mitt emot dig, så passa på att skaka kannan med egen kraft och känsla innan mixning startar. Detta skapar en extra kvalitetskänsla. Montera kannan på blenden. Säkerställ att proppen på gummilockets ovansida är riktigt stängd. Stäng kåpan och tryck på knapp 1-5 beroende på antal portioner som ska mixas. Efter drygt 30 sekunder så är den färdig att servera. Använd denna tid effektivt. Ta fram mugg och lock och om det är tid över, rengör kannor och bänk och glöm inte dialogen med gästen. Öppna kåpan på blenden och locket på kannan. Även här är det utmärkt att börja med en liten rörelse av kannan för att säkerställa att det är rätt konsistens. Skulle den vara för tjock, sätt tillbaka kannan på blenden och tryck på program 6. Servera med känsla och rätt beställd smoothie till respektive gäst. Samt berätta vilken smak som serveras. Fanny kommer nu också visa hur tillverkningen av en frappe kaffesmoothie går till. Häll i 100 ml mjölk i mixen. Lägg i din lavefrappepåse. Pumpa i 2 skvättar moninsyrup. Mixa i 30 sekunder. Häll upp. Enjoy. Försök finna lämpliga platser att marknadsföra att ni erbjuder färskproducerad smoothie. Många gäster vet inte riktigt vad de vill ha, så en gatupratare på lämplig plats utanför kan locka nya gäster. I det konceptkit ni erhållit så finns ett antal olika planscher, menyer och bordsställ i olika storlekar. Använd bordsställen och skylta upp in till kassan och produktionsplatsen. Glöm inte att lägga upp pennor vid menyvarianten som har rutor så att gästerna själva kan fylla i sin beställning. Det snabbar på beställningen och du hinner servera fler kunder på kortare tid. Det finns möjlighet att komplettera med fler gatupratare, bordsställ, menyer i olika storlekar, även översatt till 6 olika språk. Sänd ett mejl till info@lovetasteco.se för mer information. Din lokala varsågod-grossist har ett exklusivt ansvar för alla leveranser av våra produkter. Där ingår muggar, sugrör, lock, äppelmust, produktpåsarna och Überboost. Ett enda samtal räcker.
Mer information om beställningsrutiner med mera finns i vår återförsäljarpärm. Konceptet är mycket enkelt. Och för att hålla hög kvalitet i varje serveringsögonblick så är det väldigt viktigt att ha bra rutiner för rengöring av blenden, dess utrustning och runt omkring försäljningsplatsen. Vi rekommenderar att montera en kanndusch nära produktionsplatsen. Det underlättar den löpande rengöringen och skapar förutsättningar för ett bra flöde. I duschen tvättas både kannan och gummilocket. En gång om dagen ska blenden monteras ner och rengöras grundligt. Ta av kåpan. Under den finns två stycken gummiskydd som också ska tas bort. Använd en fuktig trasa och torka av maskindelen. Diska alla delarna noggrant med varmt vatten och diskmedel. Kannan monteras ner i tre delar. Kannan, gummilocket och proppen. Diskmaskin får inte användas till någon del av blenden, dess utrustning och kannorna. Avsluta med att skölja av alla delar med varmt vatten och torka med torr handduk. När jag kom till NHL så hade vi ju ingen proteindrinkar, ingen smoothies efter träningen. Sista 10 åren när jag kom dit, då fick man ju, efter varje träning så stod ju en mugg på din plats. Va? Efter varje träning kom in för att fylla på depåerna med de näringsämnena som man behöver. Jag tror att labbsmoothie, man kommer hitta det på kaféer, badhus, golfbanor, kanske till och med skolor. Jag kommer ihåg när jag gick i skolan så det fanns ju bara en chokladboll och festis man kunde köpa. Det här är ju 10 gånger bättre. I den här pärmen finns allt om konceptet sammanställt. Här hittar ni allt ifrån försäljning, tillverkning, exponering, produktens innehåll och massa annat. Vi hoppas att den ska komma till stor användning i det fortsatta arbetet. Jag vill än en gång passa på och önska er varmt välkomna till Love Taste Nordic. Jag hoppas att vi tillsammans kan sätta standarden för hur en god smoothie ska smaka.